Ja, den här gången kommer vi ut i skogarna kring Åmsele. Och ni som har följt med Mose från allra första början minns säkert Ulf Skytte. Han som körde omkring i den här orangea NASCAR-replikan från K&N Insurance. Det var ungefär 3 år sedan jag gjorde det reportaget. Det var 2 år sedan han körde bilen sist. Och idag är han här i Åmsele, på Åmselebasen, och ska testköra bilen och Mose på plats. Kill, kill, kill! Du, det var 3 år sedan du gjorde reportage om den här senast. Vad är det som har hänt sedan dess? Det är väl inte så jävla mycket. Vi har varit, som sagt, vi tog oss ju till Norge. Sist då fick vi oljetrycksproblem. Och det visade sig att det var fel på oljepumpen som var ny. Och vi hade ju inte skadat motorn. Då var vi hit till Åmsele och provade igen och körde. Då hade vi okej oljetryck men började få vevesventilation. Och då rev man motorn, vi hittade väl inga direkta fel. Och så helt plötsligt såg vi att kamaxeln hade blivit skadad och att ett kamlager hade snurrat. Och det var väl lite överraskande, men så att då blev det. Och jag satte in en rullpinne i den. Och sen då kom ju Bäckis med mikrometern och mätte kolvarna. Och då visade det sig att kolvarna som var, trots att de var ny, de hade varit för klen i skörten så att de hade bankat ihop sig lite grann. Så vände jag mig till en ny kolvtillverkare som tog fram nya kolvar som var stadigare, hoppas jag, på skörten. Så det hoppas vi ju nu att det funkar. Vi trodde de hade glömt att göra sista bearbetningen på kolvtoppen, men när man frågade dem så påstod de att det var att det ska hjälpa till att skapa turbulens i förbränningsrummet och göra en bättre förbränning. Och ja, vad vet jag, kanske det är så. Sen i fjol då när man trodde man var klar att fara till Norge, så då efter sista varmkörning då uppdagades problemen med stötstängerna. Och då tappar man lusten, så knuffar den på sidan och då fick man gjorde i ordning den andra körde. Så man fick köra med någonting. Sen har jag småpetat lite i vinter och hittat några konstiga oegentligheter i vipparmsaxlarna som jag har åtgärdat. Men det märkliga är att just de här vipparmsaxlarna jag har i den här motorn har ju varit med i 30 år snart. Och jag har inte haft det här problemet som blev i fjol. Så att, ja. Vi trodde allihop som stod här när vi inte ens såg bilen att nu är det ett flygplan som kommer och ska landa här. Det är ett otroligt ljud i den här. Ja, men det är kul. Jag tycker om när det låter. Inne i bilen låter det rätt, så ja, det känns bra. Han ändrar väldigt karaktär vid 4000 varv. Då blir han verkligen aggressiv. Jag skulle vilja få reda på varför han missar där vi bara misstände uppemot 6,5. Jag ska ju gå varva 7. Han känns så stark bilen, men det kan ju bero på den nya kammen också. Men det här räcker för mig. Och särskilt om man kommer till Norge på den banan, så då kommer det vara gubben som är begränsningen. Nu ska vi kolla stötstängerna att det inte har skurit på avgåssidan som var problemet i förra året. Därför vi fick ställa in allt. Vi har kollat en sida. Det såg bra ut. Nu checkar vi av den här sidan och så håller vi tummarna. Ber vi en bön. Om man får göra det. Det är okej. Jag ser att de är okej, De är fortfarande metallfärgade. Det är olja på dem. Alltså blanka metallfärg. Fjol när det skar, då var det ju körsvart, torrt. Men där den är blank och fin och oljig. Den där är schysst. Det ser ut som vi får leka en stund till. Thank you.
det kändes bara bra. Det var kul. Blodad tand? Ja, jävlar. Hoppas vi inte är sönder den idag. Vi ska köra mer. Måste se att det funkar. Det var fränt där nere i kurvan nu när man körde lite fortare. Man kände hur framhjulen hasar lite grann. Men man känner hur klen man är i armarna. Det är ingen servostyrning eller något, så att man blir trött. Jag misstänker att om man får köra lite grann på midsommar då kommer det vara en gubbe som är väldigt mör i armarna. Och är det helt efter det så då blir man trött och glad. Då jävlar, då är det fulländat. Kanske får börja lyfta lite vikter, inte bara verktyg i garage då? Vikter i form av verktyg, det passar mig. Så att, men vem vet, i framtiden kanske man får lyfta någon vikt. Så att, men jag har ju börjat väga mindre, så att jag lyfter ju egentligen mindre vikt nu för tiden. Så att, jajamän.